lättare ångra bilköp. Det här det måste ju vara en väldigt glad nyhet för alla de som har lite svårt att bestämma sig, som Olof Johansson och sådana. Ja, nu var det nog jag igen. Hej, hej. Välkommen tillbaka. Ja, det gällde den här Volvo 940 som jag köpte i förmiddag. Ja, det var rätt det köpet. Alltså, den bilen är du. Framåt, modern, strömlinjeformad. Ja, nu tyckte jag nog att Saaben passade mig bättre. Jag har... Ångrat dig, ja, men det är inga problem. Inga problem, du får tillbaka Saaben. Ja, Saaben var nog lite stor jämfört med 240an igår. Det är helt rätt. Man ska inte köpa större bil än man behöver. 240an är kvar där ute, så om du har ångrat dig så är det inga problem. Ja, i förrgår så... Amazonen, ja. Ja, den är kvar också. Den är kvar. Ja, nu är det ju det här med Europa, så en europeisk bil skulle liksom passa bättre, kanske. Europeisk bil, ja. Vilken typ av europeisk bil? Finns det flera? Ja, vi har tyska, Mercedes, BMW, Audi, fransk, Renault, Peugeot, italiensk, Fiat, nej, Alfa, Nej, vänta. Sa du att Amazonen fanns kvar? Imorgon också.